Vi är väldigt glada att ni tittare skickar in många bilder till oss. Vi har fått en bild som faktiktiskt handlar om dig, Rania. Kom! Och mig? Kom, ja, kom ska du få se. Det är nämligen Annika i Göteborg som har skickat en väldigt, väldigt rolig bild. Då måste du vara med när vi tittar på den. Och mig? Ja, kom ska du få se. Kom, okay. Vill jag titta se här. Det här, eller? Nej, men titta! Är så rolig, Rania. Oh. Ser du att Annikas lilla dotter här inte riktigt nöjd med det hon ser, så hon vill dra ut kontakten. Nej! Nej, det är inte på riktigt. Nej, det kan inte stämma. Jag tror att hon vill... du henne då? Jag tror att hon vill skriva, jag tror att hon vill skriva upp inzoomen. Eller volymen. Jag kanske pratar lite för otydligt för... Nej. Jag tror att man tittar riktigt nära så ser man att lilla Ida, som flickan heter, räcker ut tungan åt dig, Rania. Och kan vi zooma in på det, eller? Nej, jag tror inte att det går, men du får kika lite närmare sen. Då. Visst är den rolig? Men jättefin bild. Jättegulligt. Vi tackar Annika för det. Det var kul. Ja, det var jättefint. Och vi ska också välkomna...